Johannes döparen sa: jag döper er med vatten för omvändelsens skull. Men han som kommer efter mig är starkare än jag, och jag är inte värdig att ta av honom hans sandaler. Han ska döpa er med helig ande och eld. Han har kastskoven i handen och ska rensa den tröskade säden och samla vetet i sin lada. Men agnarna ska han bränna i en eld som aldrig slocknar. Så lyder evangeliet. Har ni blivit stoppade i någon poliskontroll någon gång? Fast man vet att man har sitt körkort med sig och att man inte har tagit några otillåtna substanser, så blir man ändå liksom nervös. Och sen när man har visat sitt körkort, blåst i alkometern och lämnar polisen utan misstänksamhet, så ler man liksom så skönt med hela kroppen. När man läser om vetet och agnarna som Johannes döparen talar om, kan det ibland nästan kännas lite grann likadant som med poliskontrollen. Man vet att Jesus har befriat. Att vi i dopet har fått en alldeles speciell relation med Gud. Men samtidigt vet man att man inte är felfri. Det kan vara svårt att lita på att Guds nåd gäller även för mig. Oavsett om jag känner mig som vetet eller agnarna, så vet jag att i dopet är jag född på nytt. Vår biologiska födsel, det är förutsättningen för mitt liv. För den jag blivit, den jag är idag. Födelsen i dopet är vägen till tron, till anden, till hoppet. Trons liv, andens liv, har inget med mänskliga prestationer att göra. Kanske är det därför vi ibland tvivlar på att vi räcker till, att våra mänskliga prestationer ska duga. Tron är en fast tillförsikt om det man hoppas på. En övertygelse om ting man inte ser, står det i Hebreerbrevet. Våra prestationer och gärningar, de kan mätas, värderas och ofta ses av andra. Men Gud ser i kärlek till våra hjärtan. Jesus säger oss: min frid ger jag er. Känn ingen oro och tappa inte modet. Gud ser på oss varje dag och säger: du är bra. Du är min skapelse. Anden stöder oss i vår svaghet och ber för oss. Och Jesus har lovat att gå vid vår sida alla dagar in till tidens slut. Vi är omslutna på alla sidor av den kärleksfulla Gud, vår treenige Gud. Så vi får ta till oss orden i en omtyckt psalm ur vår psalmbok. O, döm oss, Herre,
Frisäg oss i domen, i din förlåtelse, vår frihet är. Gud, all sanningskälla och kärlekens ursprung. Tack för att vi i dopet har fått en vattenstämpel som bevisar vårt värde, oavsett hur skrynkliga vi känner oss. Amen. Vi ber tillsammans vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Så får vi be om Herrens välsignelse över oss, över varandra och den här dagen. Herre, välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.